Nu ska vi göra en kjol med drapering. Jag ska försöka göra det här så likt manuell mönsterkonstruktion som möjligt så att det blir lättare för er att se när ni ska jobba själva i boken. Nu ska vi se, min bråkar lite. Ni tar fram ett framstycke, det är det ni behöver. Och så dubblerar ni det. Så det dubblerar ni. Så det blir dubbelt så här. Vi har ett insnitt som ligger här. Och vi ska bara ha det lite som ett riktmärke helt enkelt. I boken står det att det är från mitt fram ska ni mäta ungefär 12 centimeter. Men ibland så tänker jag att det skadar inte att göra saker och ting lite grann på fri hand. Så jag tänker att ni ska skapa eran framkant så här så som ni vill ha den. Tänk på att den kanske inte går tvärt ner det här utan att den har lite tyg här fram till. Annars så, ja det beror på hur mycket ben man vill visa och knä och så. Men försök att få lite nederkant här. Så jag tänker här har jag mitt insnitt då. Så jag lägger mig faktiskt lite vid sidan av det bara. Och så börjar jag forma lite grann. Något sånt där kanske. Så, oj. Vi ser om jag kan få bort det. Nu råkar jag göra något annat så. Jag var inne i en annan funktion. Jag skulle flytta lite här. Så. Så bara böjer till lite grann som jag vill ha det. Sådär. Det andra ni ska göra här är egentligen att placera vad ni vill att de här vecken sedan ska bli i slutändan. Själva draperingen. Och jag tänker att det blir antingen så rynkar man eller så lägger man ihop det som veck. Oftast brukar man lägga det på som veck i sån här typ av drapering. Så här kan man då mäta in kanske 3-4 cm och sen så kan man ha 1,5-2 cm emellan. Jag tror att de i boken kanske har 1,5. Men återigen som jag sa, man kan se lite grann vad man vill att det ska vara någonstans. Så jag tänker att jag lägger min första kanske 3 från kanten. Nu ska vi se vad det blir. Det blir ganska långt in faktiskt så det vill inte jag ha. Så jag gör så att jag markerar lite på måfå så här faktiskt. Sådär. Och sen ska ni tänka er att de här vecken ska komma på ett visst sätt. Så jag skulle föreslå att ni ritar detta. Så kan man titta lite så här, man kan göra rakt. Naturligtvis kan man ha lite böjd form inne i det också. Men vi i detta exemplet i bordet, så bordet, boken, börjar jag bli trött här. Så är det raka linjer. Så man tänker sig att detta blir era klipplinjer. Okej? Jag har lite för mycket grejer här nu så att jag behöver sima ut här en mönsterdel så här. Här ska ni också göra sedan. Men jag vill ta isär lite grann här. Okej, då har jag mina 3 punkter. Nu ser ni dem ganska tydligt. Och så får ni tänka hur de ska vara. Det hade jag ju redan gjort. Och se om jag kan få till. De hänger inte riktigt med när jag använder den typen av linje. Och sen så står det i boken att det är ungefär 5 cm emellan. Men återigen, man bestämmer lite grann själv hur man vill att de ska ligga, tycker jag i alla fall. Nu ska vi se om jag kan få till det så att mina grejer kommer att ligga still. Det är inte alls säkert. Vi får se hur det har lyckats den här gången. Ibland går det strålande, ibland går det mindre strålande. Sådär. Så. Nu tänker jag att nu ska jag flytta utåt här. Så varje sånt där liten markering kommer jag flytta 7 cm åt sidan. Och det kanske inte kommer verka som att jag gör det. Men det är faktiskt det jag kommer göra. Jag kommer sätta fast den med, tror jag. Så. Ska vi se om det
om jag lyckas den här gången. Så, ta tag i den. Ja, den vill flytta sig. Sådär. Och jag sa 7 cm. Tänker jag att jag gör. Då fick jag en markering här direkt. Jättebra. Den pinnar sig själv här. Tar jag nästa markering. Flyttar den också då 7 cm åt sidan. Sådär. Och så tar den sista. Så det här är ju precis det ni gör, men jag gör det i datorn. Det enda ni inte gör, ni ser själv, inte själva, vad ska man säga, tårtbitarna. Men jag tänkte att jag ritar in dem åt er, så att ni förstår. Nu blev jag lite tveksam här. Så är det väl. Så, och sen har vi den. Och sen har vi den. Ska bara mäta lite så att jag får se vad jag har gjort där. Yes. Där är det. Yep. Och där är den första. Så är det. Så det här är det första jacket då som jag har klippt upp. Det är egentligen den linjen och så har ni spräckt 7 cm sida. Så här emellan har jag 7 cm. Och sedan har jag faktiskt en markering som ligger så. Så det här blir ju lite pill för mig när jag ska visa hur det blir för när jag egentligen inte behöver hålla på så här. Ska vi se. Och så tar vi ytterligare en markering där. Sådär. Det här är ju tårtbitarna. Så att det som är här emellan, det är de här 7 cm som blir i spräcket då. Så här är första klippet. Den är lite rakare. Sen är andra klippet här. Och det tredje klippet är här. Så. Sen är det ju så här att den här nederkanten, den blir lite bucklig när man gör så här. Men det får ni ta och forma in här fint sen mot slutet. Så jag tänker att jag visar det då. Så vad jag menar är att här får man då försöka skapa en fin linje. Sådär. Vi ser nu hakan där för att se om jag kan få ta ut den lite. Lite kurvpunkter kanske så. Kanske kan hjälpa till. Sådär. Så ni kan ju ta så hackigt så att ni måste fylla i det här. Så nu tar jag ut den här. Nu vet inte jag om mina markeringar kommer att följa med. Men nu tänker jag att nu orkar ni inte lyssna snart på mig. Sådär. Jo, jag har lite markeringar kvar här. Så där blir den då. Och så får ni gå in och där kan man ju gå in och göra lite finare linje efteråt då. Så märker ni att det inte blir riktigt som ni har tänkt er. Så naturligtvis forma om. Ni har ju penna och sudd. Och som sagt, med draperingar. Där får man tänka att. Och så gör ni hack här uppe. Med draperingar behöver man tänka att. Det viktiga är ju att hitta en bra linje. Som man tycker om helt enkelt. Det syns inte mina hack så. Noga. Det är så mycket andra punkter där, men likväl måste jag dra dem rakt. Drar man emot den markeringen som man hade. Så. Okej, så det här blir er mönsterdel. Och sen lägger ni på sömsmån efter det då. Jag tänker att jag gör inte det idag utan jag nöjer mig så här. Okej, då var vi klara.